Välkommen till Danielas kanal. Idag är jag med min kompis Isabelle som är hemma hos mig. Tja. jag har ju det största rummet i hela huset på grund av jag har väldigt mycket saker och målar väldigt mycket. Ni kan gärna se mitt skrivbord. Förlåt, Isabelle. Och det här är min katt Elsa, om ni kan se henne. Nej, kom, vi ska få se en katt. Elsa, säg hej! Hon är gullig, hon är bara ett år gammal. Så har vi mitt skrivbord här, här och här och här. Och hon. I sängen? Ja. Och just det, vi fick två i sängen. Så, nu då? Du får två i sängen. Ursäkta mig. Men du får att jag blir väldigt fint. Det här är min nya iPhone-laddare. En iPhone 4 har jag. Jag är 9 år och fyller snart 10, för det är 1 juli idag. Idag så vet jag inte vad jag ska göra. Jag tror det är 1 juli. Och det här är min telefon. Ni ska kanske få höra en låt om det är okej för min telefon. Där är den. Ser ni på uppe på tolvflöget? Vad roligt, den där tolvflöget ser ut. Ja, den ligger så på heller. Ja, men nu ska ni få höra en låt. Som ni kommer att gilla kanske, får jag hoppas. Va? Var tyst nu, okej? Okay. Det är från min telefon. Jag får med rösta. Hej. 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 Hej